Nej, inte Lukas. Jag distraherar fan. Så. Fan dog. Alla är redan döda. Fan vad fult. En sån här som heter Lieutenant. Och så kollar vi över backen så är alla redan döda. Åh, jag ser någon där nere. Oh shit, jag måste springa. Det är typ en tiger här inne. Alltså. Men det var inget skämt. Tiger. Enjoy yourself. Let us be in charge. Okej. Okay. Och du vet vad det som är så spännande är? Det är att du ska få lära dig att klättra. Det tar man att säga upp. Jaha. Hur jävla fan man kunde bara gå här. Nu sprang du till det. Här går vi i Ashra. Och vi skjuter sönder buren så kommer en kannibal springa loss. Det var ingen apa då. Nej, det var en människa. Enjoy yourself. Jävla, jag är där 5. Hello! Jag ska sköta en pil i ditt bakhuvud istället. Dicker härifrån. Åh, jävla! Får bli överkörd. Jävlar, vilket gupp. Jävlar, vilket gupp. Det gjorde så jävla helt out of control. Tja! Ska du ta här och köra? Ja. Hör du vilken bandsik? Ja. Tror vi ska vara typ här bak. Ja, det ska vi. Med grenade launcher. Ja då fan. Jävlar du, kanske jag ramlar nästan av. Oj, tja! Jag ramlar inte av, för att du kan trycka på ta drucken. Nice. Jaha, han väntar för att han tar av. Framför oss. Det flög, det flög. Åh oh, jävlar! Det sista jag såg, det var en stor bil som var rakt in i våran bil. Okej, så var beredd på att skjuta. En miss i front of us var i front of us. Och så vände jag och så såg jag en bil. Bara, men jag sköt en gång och då flög den som fan på våran. Jag trodde att den kom så. Ja, oh, nej, tyvärr. Kolla, ifall vi båda skjuter sprängs de direkt. Ja, oh, som fan. Nu kommer de framme. Kolla på den högra vägen, här kommer det ett hjul. Där, aha. Åh! Oh. Jävlar, vad fan, jag har ingen ammo. Jag har bara en ammo. Vänta, du kommer bil. Man kan hoppa av ifall vi hämtar ammo. Här finns det ammo. Nej, det är det taster. Fan, jag hoppar jag av nu. I'll wait here, son. Vad fan? Nu, Sanna! Nu! De bara hatar mig. Det här spelet hatar mig. Vad är det? Vad fan? Från sniper. Står mitt bak med sig. Ifall någon kommer, då pang! Ja, rätt in i mitt hand. Men varför står du på näsan? Ta den andra sidan. Ta den andra sidan. Ta den andra sidan. Vi klarar det typ med hela vagnen och helt fullladdad, eller full HP. Det är det som kör hardcore stuff. Den är jävla. Vänta, vi åker rakt in i ett campus nu. Det är ett camp här, vänta. Stanna. Jävlar. Vi har massor bakom stenar här. Den där borta. Okej, vänta, jag måste gå runt här. Jävlar, där ja. Där är två stycken. De har fan armor på sig. Va? Vad har sett mig? Jag såg de dig? Åh oh, jävlar, det var en självmordsbombare. Som kom till mig. Åh oh, jag är där. Ska jag gå in och dö eller? Ja, ah, eld. Alltså de vet inte ens att jag är här. Det är eld här. Ja. Eller en tunna. Tänkte att vi tar upp det sönder alarmen. Då kommer de märka att vi är här men de kommer inte detekta oss. Nej, ja, exakt. Okay, jag ser ett alarm. Jag ser ett alarm här. Jävlar, jag blir sönderskjuten. Nej, vad fan, jag måste gå runt allting så jag kan ta alarmlådan igen. Men det finns två alarm. Det finns två alarm. Gör det. Här är det. Oh fuck, de såg mig. Ja, ta alarmet snabbt. Taget. Ja, men det är redan taget faktiskt. Okej, okay, bra. Bra. Åh, jag tog en vad heter det, kill from above. Nice. Jag såg att det liksom bara körde in kniven. Och det spånade snubben framför mig.
fan tar vi denna vägen för? Ja, vad fan. Har du markerat tornet? Kan jag råka göra. Ja, men vi tar det här lite snabbare. Vänta, jag ska bara döda björn. Ja, gör så. Vet du lite, är det björnar här? Ja, jag dog. Jag vill ta beer. Bear, fuck beer. Skämtar du med mig, eller? Orm? Snyggt, björnen ligger här. Den ser ut att vara uppstoppad, typ. Åh! Oh. Jävlar! Där ställer vi ut till. Ja, oh, så fan. Jävlar! Bad style. Vänta, Lukas, det är ett berg här. Vill du verkligen sitta så? Ja, do it. Okej. Okay. Det är ett berg här, det är mer ett stup för det här laget. Fan sitter du kvar? Ja, jag märkte att vi har ingen skugga på fyrhjulingen. Det är för fan här. Kör upp i skogen här. Alltså det är, vi vill inte köra upp någonstans. What the fuck, jag blev detektad! Fan, det här fick grejs. Jag blev detektad direkt. Han var liksom en scout över hela stället. Han gjorde sitt jobb. Jävlar, fan, jag är uppe i bergen och klättrar. Det kommer en bil, holy shit. Det körde in en bil. Där är han! Men då tar jag och skjuter han som sitter där. Ja, så tar jag den targetade gubben. Va? Jag sköt honom 3 gånger, skämtar du med mig? Åh nej, bilen kom! Jag dödade han. Nej, han dog inte ens! Shoot him in the face. Jag tänkte av det där, vet du. En utav dem är döda. Akta. Vänta. Okej, nice. Här kan du gömma honom, Lukas. Nej, du går jävla vägen dit, jävel. Han ska gömma sig här. Är det här ett hiding spot? Vad jävlar vi gör det. Får en massa pengar nu. Blir vi rika nu. Dit bort! Vem? Jävlar. Kör! Kör, Lukas! Kör! Det är fucking heavy. Holy fuck. Ja, jag gjorde en death from above. Nu finns det till quest här. Att hitta en legendary djur. Jävlar, ja. Vi tar det. Jag ska kill gul och the rare hunt badger. Are you really sure? Are you mad? Are any last words? Sen ska man köpa en fucking RPG istället för sin grenade launcher. Jag säger ja, gärna. Vadå, kan du köpa en RPG? Ja, som fan. RPG 7. Bye. 160 000. Ja. Då är det ett nytt vapen ju. Ja, det är en LMG. Och kör vi med allting är dött här. Vänta, jag hör den. Den är här. Här är den! Lukas! Jag är död. You did not use an LMG? Åh, fan, jag sköt med pistolen när jag var nere och fan också. Tänkte inte på det här helvete. Där är den. Oh, jävlar, vad fan, det var ormar. Det är typ 1 miljon ormar överallt här. Okej, vänta, den kommer. Den jävlar, den bara flög rakt upp. Det är så jävla många äckelormar här. Holy shit, det där. Du dödar allihopa. Tack vargar. Men jag skulle ta mus, jag skulle ta skit. Jaha, jag sitter en fyrhjuling här uppe. Jo, det gör du. Du, den björn här. Jävlar, ja. Yes! Fick du den? Gul och skin. Jävlar. Jag måste ha en till honey badger. Jag behöver 4 till. Jävlar. Men vi drar till honey badger-spånen då. Vi får dra hela vägen hit då. Är det en bil här? Eller var det där? Ja, det var bara en basal. Ja, det var ju det här runstället där vi var vid. Ja, vad fan. Vänta, finns det björn här? Men då ska vi inte typ dra tillbaka till Banapur? Ska vi banna purren också? Ja, men... Men vad fan är det där? Airport där, ser du? Jävlar, ja. Snälla, så här vi kan hitta ett liksom, legit flygplan. Hur fan kan den burkar ligga så bra där? Perfekt. Ja. Vänta. Han dog. Vänta. Karma event. Vi gjorde ju knappt någonting. Vad fan, kastar du typ granater syn i helvete? Stenar. Stenar. Jävlar, det är ju seriöst en airport.
Jävlar. Döda. Exakt likadan bil, vad är det här? Så! Okej, så. Karma complete. 150 XP, nice. Ah!